Jag heter Emil Miljander Oliva, tävlar för Eskilstuna FI. Jag är 19 år och tävlar i medel- och långdistanslöpning. Så i väg, jag har påstått det förut, jag håller fortfarande kvar vid det att det här är det bästa startfältet vi har haft på ett 10 000 meters lopp. Inte bara på långlöpnas kväll utan faktiskt överhuvudtaget i Sverige på 2000-talet. Och Nubbe som Dan-Nubbe kallas inleder mitt varv på 67,7. 67.7 on the first lap here. The guys looking for a pace sub 29. So the guys running behind the two paces are Samuel Sege from Eritrea and Helle. Det är lugnt, Emil! Vi går till Sudan Hassan och Staffan Mohammed. Nästa klunga på 2.59. So these guys are running a pace approximately around 28.45. And these two juniors did run 29.27 and 29.30 last year, breaking the Swedish national junior record. And they got a chance to break it again this tonight. Och Mohammed exakt 29 bland. Och så när Hassan i spurt med David Nilsson, om han är tillbaka och kommer åtta på banan. Vi får en segertid strax över 28.30. Nämligen 28.32 tror jag, 31 någonstans. 28.31 approximately för Sunne Hassan och David Nilsson. Mohammed på 37, Segeri på 38-39 någonstans. Kom igen nu! So four guys below 28.40. And here's number 5, Mohammed Reza, last 100 meters. Och Mohammed kommer att missa tyvärr 29 meters gränsen, men inte med mycket. Han trycker av vägen in. Och det blir 29 minuter. Ja, 29.18. Och man når 29.21 också under det gamla svenska juniorrekordet. Så Swedish junior record for Emil Miljan. Jag hade inte så här stora förväntningar på det här loppet. Jag var sjukt i torsdags och tränade någonting senaste veckan. Så jag tänkte att det ska komma efter en stund. Så kom jag ändå och bara så sprang med andra kronor på början. Och sen så hörde jag dig så sa att jag kan bli mild, jag kan bli svensk juniorrekord. Sen gick det bra. Ja, det gick bra. Vi får väl tacka Jonas Länders för stor del som sprang väldigt fint progressivt i ert liv. Ja, det var bra faktiskt. Det var första gången jag sprang sådär resten. Det kanske lärde om vi 40-årsåldern har läst vissa saker och du och i 19-årsåldern. Det här var en som var lite lugnt och hur bra det är att sluta på. Ja, det känns bättre faktiskt. Man har mer kraft på slutet, annars brukar det vara helt tungt på slutet. Ska du köra 10 gånger 100? Det blir lite. Tack, jättekul att vara tillbaka. Och då är det ju en tradition varje gång du kommer till Stockholm. Tack.
var väldigt stadigt. Vi har också Emil Melandela och Oliva från Eskilstuna som hänger på fint med. Det är det medaljtrion vi ser framför oss här. David Nilsson som ser väldigt pigg ut i sina ben, och jag tycker mig se ett russ som sliter lite där bakom. 600 meter kvar ungefär nu. Alltså snart bara ett varv kvar när SM-medaljerna ska avgöras. Och David Nilsson ser ju väldigt stark ut. Och jag tycker att han får, ja, något steg i alla fall framför Russon. Jag tycker han ser lite starkare ut än både Emil och Samuel där bakom. Visst är det så. Visst är det så. Men än är det inte helt klart. Snart kommer klockringning här. Ett varv kvar. Emil ser ganska sammanbiten ut där bakom, men håller fortfarande ett fint tempo. Visst ser det ut som att David Nilsson har ett litet grepp om den här finalen. Han har ett litet grepp om det som i så fall skulle bli hans första SM-guld i karriären. Något han var väldigt sugen på när jag pratade med honom innan. Fast Emil, har han en växel till? Det här är inte avgjort än. Emil får nog ryggen på David där, får han det? Än är det ännu inte klart. Vi har snart 200 meter kvar av det här loppet. Och där kliver faktiskt Emil upp i täten. Emil svarar på Davids tempoväxling. Och nu går det fort. 19-årigen Emil Melandela och Oliva från Eskilstuna ser ut att defilera hem det här SM-guldet hem till Eskilstuna. Klubbkompisen Adhanom Abraha tog guldet förra året, och visst ser det ut som att Eskilstuna får guldet igen. Den här gången i form av alltså 19-årige Emil Melandela Oliva, som här kan defilera i mål, zigzag löpning och springer i mål på bana 6. Grattis Emil till SM-guldet 10 000 meters löpning. David Nilsson tar silvret, Samuel Russon bronsplats. Daniel Det är dags för 5000 meter för herrar. Det är den sista löpningsfinalen som vi har i de här mästerskapen. Och den är på förhand intressant. Det finns hindermästaren. Nej, det gör det inte. Han startar inte Simon Sundström. Men 10 000 mästaren, unge Emil Melande Oliva. Och det blir ju jättespännande att se honom också på den här distansen. Omar Nor såg vi där. En unge från IFK Växjö. Här finns Daniel Lundgren som gjort fina 13.47 i år, ja. Och här finns Emil Blomberg, hinder. Silvermedaljören som också gjort under 14 minuter i år på 10 000. Eller på 5 000. Och det får vi se då vilken typ av lopp vi får här. Jag kan ju tänka mig för Suldans del att han nog gärna skulle föredra att det börjar lite lugnare i alla fall. Han har ju visat den här säsongen att han har förbättrat sin sportförmåga högst avsevärt. Helle Samuel Tsegay är det som tar över och ser till att det här går i fortsatt bra fart. Suldan Hassan ligger på tredje plats. Vi har den unge Emil Melande Oliva som alltså vann 10 000 meters loppet fast han bara är junior, som ligger på sjätte plats. Ja, vilken spännande familj det här är verkligen, familjen Melandela Oliva. Alice som tog medalj på 1500 meter. Och undrar ju, är Sverige svar på Ingebrigtsen-familjen så småningom det här? De tränas ju förstås också av pappa då, Fidel Melande Oliva. Det finns också en lilla syster, såg jag, som heter Alba, som har sprungit lite grann, men hon är bara 11 år så att hon får ju växa till sig. Första. Två
tvåa. Löper länge, 55-92 för tvåa Kristus. Emma Ekstedt, gruppen! Men vi fick ju se på 10 000 meter att killen som ligger tvåa här, om de inte lyckas skaka av sig honom så har han en vass avslutning, Emil Milandela Oliva. Börjar på 5 000 meter och nu är det en kvartett som gör upp om det här. Det är Suldan Hassan, det är Emil Milandela Oliva, det är Emil Danielsson och det är Samuel Tsegay. Sticker den unge junioren på bortre långsidan. Ett tidigt ryck tycker jag han gör där. Frågan är om det är för tidigt. 200 meter kvar. Emil Danielsson kommer svepande på utsidan. Missade ju medalj på 1500 meter. Där var det han som drog upp långspurten. Nu har han chansen till revansch. Och den som kan hota är Suldan Hassan. För Emil Milan brände sitt bästa krut på bortre långsidan. Men Suldan Hassan är den starkaste på slutet. Och det blir Ullevi-löparen som tar hem det här och segertiden blir under 14 minuter. Mycket bra i ett SM-sammanhang. Emil Danielsson tvåa och ännu en medalj då till Emil Milandela Oliva, 19-åringen från Eskilstuna som springer hem ett brons den här gången. Han lämnar resten bakom sig och höjer ribban direkt på tempot. Passerar 200 på 65, låga eller höga 64. Ja, Emil är ju en offensiv löpare. Ja, löpare. Han kollar bakåt och ser var de andra tog vägen någonstans. Svenska seniormästaren alltså på 10 000. Han kommer då 63 varv är det. Ja, mina damer och herrar. Emil Milandela Oliva är en klass för sig. Han sticker en hel kurva. Har han ledningen med nu? Vi får se vad han får för varvtid nu när det är 10 varv kvar. Varvtiden på varvet 66. På resten av gänget. Ja, jag vet inte, det känns som det är ganska unikt att ettan kommer varva allihopa på JSM. Jag vet inte om det är någon som har varit med om det förut. Jag har aldrig varit med om det i alla fall. Heja på, se pigg ut. Ja, Emil Milan springer förbi allihopa på i bortre kurvan. Tempot ligger för Emil ungefär på 14 minuter någonstans. Låga 14. Och Bredi hakar på. Då kör han rätt hårt där borta, Samarki Ahmed på andra platsen. Ta in på upploppet, mina damer och herrar, svenska mästaren, Emil på 5000 meter, Emil Milandela Oliva. Totalt överlägsen. Ifrån Eskilstuna, friidrott.
Ja, det är härligt att se. Bra gjort, Emil. 13.55 blev du cirka på Emil Milan. 61 sekunder på sista. Meterslöparna är i väg. Arvid Öhrn och Adam Selinski är det som ska hålla på den här loppet som är tänkt att gå mot ungefär 13.20, det vill säga 64 varv och 2.40 per kilometer. Nu är Arvid uppe i täten där. Så tittar också mot stavet och Brandon tittar på 4.53. Micke Bengtsson fortsätter upp på 4.63. Alldeles strax redo för sitt första försök där. Närmast ur längdloppet till Kristoffer Ullman. Passering alldeles strax, 9 varv kvar. Ja, det här varvet gick precis 64 sekunder. Kom igen, Dan, upp i ryggen! Tack, Stefan Jus. 15 gången. Kultävlingen. Och Max Bain är... Bra jobbat, Emil! Han har bara hjälpts åt där, killar! Så ser vi att jag vill en andra klunga där med Daniel som lugnar igen och David Nilsson bland annat. 18.55. 4 centimeter bara. För... Bra, Emil! Bra jobbat! Efter honom. Först alltså, gäster, och därefter ledaren, Viktor Petersson. 8.19, jag är kanonboll! Bra kämpat, Emil! Vi är med i gruppen nu då. Mitt bakom Suddan Hassan. Och alltså, våra poäng och inte mycket vår rekord definitivt. Emil Milan, det är Oliva. Tre varv kvar nu för Tigai, Danielsson och Nilsson också. Här kommer även Daniel Lundgren. Bra Emil, kom igen! Det där var en fjärde stöt på raken. Över 20 meter för Viktor Petersson. Han lyckas inte riktigt stå kvar så det blir kryssprotokollet för honom. Sjätte alltså. Kom igen! Kom igen! Och tackar Anelka Bengtsson. Tackar Anelka. Bra kämpat Emil! Bra jobbat! Kom igen nu! Här i klungan sen här bakom. Och han kommer att sätta en svensk juniorrekord, Emil, om han inte knutnar fullständigt på slutvarven här. Bra Emil! Kom igen nu! Kämpa nu! Kom igen! Kom igen, Emil! Vem har bredvid för Suda Hassan? Väldigt stark avslutning. Vi har 13.09 och
OS Joel McLean och 13-16-03 på Ramstedt. Och vi har på Sundan Hassan 13-18 Hassan. Men han missar alltså det svenska rekordet med inte mer än 72. Bra jobbat Emil. Det är bra. Jag visste det. Nej, jag visste inte det, men jag misstänkte det. Duktig halv och halvmorgonlöpare och helmorgonlöpare också för den delen. Och så har vi killen som ser till vänster där. Sensationellt starke Emil Mian de la Oliva som ju sprang så fantastiskt både på SM men framförallt i Göteborg på GP senast när han sänkte sitt egna svenska juniorrekord på 5000 meter med en halv minut i princip. Var inte allt för långt ifrån Sundan Hassan där. Här har vi Mo Farah då, favoriten till vänster i bild. Ja, det blir spännande att se också om de kan hjälpas åt lite grann här. Unga Emil och den lite äldre rutinerade David. För att till skillnad från Sara Lahti då som fick springa nästan helt själv i sitt lopp så skulle de kunna hjälpas åt här och dra fram varandra till bra tider. Ja. Kommer efter presskonferensen idag, det är beskedet. Mm. Hoppas att inte några fler har smittats i landslaget då. Där är då fältet iväg och titta på unge Emil Mian de la Oliva som ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Han är i rygg i princip på Mo Farah. Optimistisk start av den unge svensken. Ja, man älskar ju den här inställningen. Det här ska de springa en timme men går upp direkt och visar att här är jag och jag tänker också vara med och springa bra idag. Känner igen honom på speciella fredag? Ja, tuppkammen lite grann kan vi säga. Emil Mian de la Oliva. Ska man våga spänna bågen? Varför inte göra det vid ett sånt här tillfälle i en sån här distans och känna på hetluften och de här löparna som man har framför sig? Jag tycker att det är, ja, men jag tycker det är helt rätt att våga testa. Se hur länge det håller helt enkelt. Det är en frisk fläkt här inom svensk friidrott som har dykt upp Emil Mian de la Oliva. Han har en lilla syster också som ska springa finkamp 800 meter i helgen. Yngst i svenska finkamplaget sen Linda Haglunds dagar. Springer 800. Kan det vara ett svenskt rekord ändå, men han är nog lite sliten nu. Det tror jag. Ja, och han som sagt, om ni som inte var med och såg början av det här loppet så kan jag ju berätta att Emil verkligen spände bågen och hängde med det här gänget i början. Och gjorde det på ett häftigt sätt tycker jag och vågade spänna bågen. Och det är klart att vi nu hoppas att han håller i och att han faktiskt får med sitt svensk rekord. Men alldeles oavsett om han inte får det så har han åtminstone här vågat spänna bågen och hänga med i början. Och håller det så är det ju superhäftigt. Det är för mycket utan Abdi tar det där världsrekordet om med 56-20-02. Nytt världsrekord på 20 000 meter. Emil Mian de la Oliva kanske på väg mot ett svenskt rekord. Det är Don Glans som har det från 1975 på 19879 meter. Men här har vi ettan och tvåan i loppet. Bashir Abdi, Mo Farah. Dags ska det ljuda ett pistolskott och vet om att de har minuten kvar. Då får vi se då om Mo Farah har den där gamla signaturkicken i sig. Där smäller pistolen och nu vill vi se, och då ser vi direkt att Mo Farah har fått några meter på Bashir Abdi. Och då är det väl klart tror jag att det här kommer att räcka till ett världsrekord. Om nu inte Farah har gjort det här rycket lite för tidigt, för Abdi tappar inte så mycket mer nu ser det ut som. Jo, kanske ändå, där varvas också Emil Mian de la Oliva. Men som ändå hänger i bra där nu, han ser du? Han gör ju det, han hänger i riktigt bra. Han satsar allt nu och hänger på Mo Farah. Titta vilken löpning av svensken. Underbart att se. Han ler, han springer. Mian de la Oliva. Han skrattar sig fram efter en timmes löpning. När Mo Farah passerat 21 200 så är det klart nu att det kommer att bli ett världsrekord för Mo Farah. För han har passerat det. Men hålla i detta på Emil. Nummer Emil Mian de la Oliva. Titta vilken uppvisning från svensken. Titta, han håller ryggen på Mo Farah. Och där är de i mål.
sätter du i mål då? Och jag tror att det är ett svenskt rekord. Jag tror att det var så att Emil Mian de la Oliva passerade faktiskt 20 000 meter, vilket han i så fall blir första svensk att lyckas med. Men vad fantastiskt ändå att få se det här loppet. Nu blev jag lite mer positiv när man fick se den här spurten med någon som har blivit varvad men som ändå kan hänga på en världsstjärna på den sista minuten och gemensamt få spurta. Det var faktiskt otroligt härligt att få se. Vilken profil han är, den här killen. Vad mycket glädje vi kommer kunna få av Emil i fortsättningen. Och ja, fantastiskt kul att se. Hos Marie. Taggad inför? Ja, jag var taggad. Jag har aldrig sprungit den här. Disas hela mitt liv. Typ bara på träningen några gånger, men det var inte alls i den här farten. Ja, nu, vi har hört dig i sändningen, ja. Emil. Jag frågade dig hur roligt det här var, för det såg ut som du tyckte att det var väldigt roligt. Var det det? Ja, det var jävligt kul. Alltså, jag, varenda minut på banan jag bara njöt, du vet. Man sprang med de bästa i världen, de gjorde världsrekord. Och, ja, det var faktiskt jävligt kul idag faktiskt. Ja. Och just att få springa med en sån löpare som Mo Farah, vad betyder det för dig? Ja, han har man ju kollat på sen man var en liten pojke, du vet, i soffan. Så där ska jag bli när jag blir stor, du vet. Det är alla de här, Haile Gebrselassie, Bekele, Mo Farah, Eliud Kipchoge, alla de här liksom. Det var de man drömde och såg upp till liksom. Och den sista varvningen, ja. Det är ju underbara bilder vi får se. Hur upplevde du det? Ja, alltså, jag såg att det var en minut kvar. Och sen kom Mo Farah precis där liksom. Och då tänkte jag, fan nu trycker jag allt bra på. Då kör jag med honom liksom. Försöker hänga på så långt det går. Ja, det gick bra. Ja, du var faktiskt i världsrekordtempo då ju. Fick du någon respons från honom? Märkte du någonting på honom? Ja, han kollade bak lite så här. Han tänkte, vad fan, vem är det här nu liksom? Så då ökade han lite till. Ja, men det var kul. Och du ska springa på söndag igen ju. 10 000 dessutom på Finnkampen. Ja. Hur kommer det vara, tror du, efter en sån här löpning? Ja, alltså jag körde med gamla skor. Alltså. Det är gammal teknologi. Det finns ingen karbonplatta som är väldigt kontroversiellt nu. Så efter 40 minuter där, då börjar man känna att det kryper upp lite i vaderna och sånt. För man springer så många varv, hårt underlag, du vet. Jag hade inga spikskor eller något sånt, så det blev ganska tungt här. Men jag tror ändå det kommer gå bra på söndag också. Jag tror jag har ändå ganska snabb återhämtning, så det borde gå vägen. Men alltså springa i en timme på bana, hur var det och hur hade du förberett dig? Alltså egentligen, jag har inte förberett mig någonting för det här. Dagen efter GP, där jag sprang 5000 och gjorde nytt svensk juniorrekord. Då så ringde, en timme efter loppet så ringde en manager, inte min än, men. Och han sa att han kunde få in mig i det här loppet om en vecka, sa han då. Och jag kunde inte tacka nej, så det var bara att köra och sen se vad man kunde göra idag liksom. Ja, men när du får det samtalet, vad tänker du då? Ja, det var chockande. Han berättade ju att jag tänkte, vad fan, det är den Mo Farah som jag springa på. Det var den jag skulle sitta hemma vid tvn och kolla spännande på. Och nu ska jag springa det loppet. Så det, ja, det var jävligt kul faktiskt. Men det är ju väldigt, väldigt långt den här timmen. Var det någon gång du kände att det kanske är lite för långt? Ja, alltså jag försökte hänga på. Det är deras världsrekordtempo första 2 kilometer. Ja, vad var det vi såg då? Det måste du beskriva. Ja, det var liksom 2.49 liksom. Sen efter 10 minuter redan så började man känna, jag tror jag drack lite för mycket innan. Så jag fick känna kramper i magen. Fan, det är 50 minuter kvar. Så jag bara, fan, ska det här gå sådär? Men sen sakta ner lite och efter 25 minuter där, då kände jag mig återhämtad. Och då kändes det kul igen. Så det var bara att köra igen. Alltså det låter som 10 000 meter kan vara ganska lite för dig då. På söndag helt enkelt. Ja, kanske det. Det var roligt att se och lycka till på söndag. Tack, tack. Och det är bara de två bästa kvar. Och precis nu, 28.04, så går Finnkamps rekordet faktiskt ut. Det är ju så fin tid som 28.04 av finska storlöparen Martti Vainio från 1978. Det tar nog några år till kanske innan unga
Emil Miandela Oliva kommer ner dit, men kolla vilken spurt han har under sista varvet. Ja, nu släpper han lös allt vad han har här. Emil Miandela Oliva, och det är ju lite i perspektivet av det där som du nämnde nu, Kajsa, som det är lite extra anmärkningsvärt att Finland är så på dekis i långdistanslöpning, om jag får ta till ett starkt uttryck. Bättre då för Sverige, och här är ett framtidsnamn som det sprakar om. Emil Miandela Oliva, han vann SM-guldet på 10 000 meter. Nu varvar han ett par finländska löpare på väg mot sin första finkampseger och på väg mot ett nytt svenskt juniorrekord. Jajamän, med 10 sekunder. 2:36 på sista kilometern. Vilken tempoökning, vilket lopp han gör. Emil Miandela Oliva är bland juniorerna tvåa i världen på den tiden. Det är en kenyan som heter Benuel Magonga som har sprungit snabbare med 28 och 29. Leendet från upploppet sitter kvar hos Emil Miandela Oliva. Stort grattis till segern. Tack, tack. Berätta hur den här finkampen var för dig. Det var kul faktiskt. Jag kom från Bryssel igår kom jag hit till Arlandalandet. Så blev inte så mycket sömn. Så jag var ganska sliten i benen, men jag hittade kraft. Jag hade ändå extra krafter idag, så det var kul att ta segern till Sverige. Berätta hur ni hade lagt upp taktiken i det här loppet. Det blev till sist 16-6 som svensk trippel. Ja, alltså vi hade tänkt att ändå hålla en bra fart. Vi skulle öppna där på under 3 minuters fart. Sen skulle vi hålla hela vägen, så vi tröttade ut dem. Och sen på slutet var det bara att köra. Den som hade kraft, han fick lägga kicken. Liksom. Ja. Och det hade du, en mäktig långspurt sista 6-700. Vad hittade du de krafterna ifrån efter att ha sprungit 2 mil i fredags och sen 1 mil nu? Ja, det är en bra fråga, jag själv vet inte ens. Jag är bara så stark nu, alltså all träning jag gjort. För redan ett halvår sedan, det är nu det börjar visa. Nu börjar kurvan gå uppåt, känner jag. Jag känner att innan har jag inte riktigt hittat formen, men nu idag kände jag väldigt starkt ändå faktiskt. Ja. Vad betyder det för dig att vinna en fin kamp? Det betyder väldigt mycket såklart. Det är man är en av målen på vägen till världseliten. Det största målet är så. Alltså, det är ganska mycket faktiskt, du vet, att spurta mot Mo Farah. Nu vet man liksom hur det är att spurta mot den bästa världen, och han är legend. Han har vunnit, var det 4 OS-guld eller? Ja, så det var kul. Hur ser fortsättningen ut för dig nu? Hur lägger du upp din fortsatta satsning? Nu så tror jag har en eller två tävlingar kvar. Det blir Lidingö-loppet, det blir inbjuden, det endast inbjudna. Och sådär. Sen är det väl den 19 september springer jag 10 000 i Holland, då jag försöker mig på sub-28 på 10 000. Ja. Har du satt upp några egna mål framöver på lite längre sikt, och hur ser det ut i så fall? Ja, det största målet just nu det är OS 2021, springa för Sverige där. Det vore kul faktiskt att ta en bra placering även på komma till final såklart. Det är det största målet, så jag börjar grundträningen där vi september, efter september nu. Så börjar jag i hård träning nu. Ja. Svenskt juniorrekord idag, 29:10-22 i något som ändå var taktiklopp en bit. Vad säger du om tiden? Ja, alltså det är bra tid ska jag säga. Jag öppnade på 29:20 på 2 milen. Och efter en öppning på första 5 hade jag 14:09, liksom det var 28:20 fart på milen. Så det var därför jag fick förhoppningen att jag kanske kan göra ett försök ändå i år, som var första i år under 29 minuter. Och under även kanske 28, man vet aldrig. Ja. Det är bra, jag ska drömma. Och våra kommentatorer säger att det känns svårt att avgöra nu var ditt max ligger. Att veta hur snabbt du egentligen skulle kunna göra en mil om du får ett optimalt lopp och lägger upp det. Vad vet du själv om det? Alltså, jag hade inte ens någon aning om hur bra jag skulle springa i år, utan jag tränar inte, jag har inte så här tuffa pass så jag kan se vad jag kan göra för tider och sånt, så jag bara springer med de andra. Det blir vad det blir liksom, men jag hoppas ändå på att göra låga 28 om inte under i år. Ja. Snart ska syrran också springa finkampen, och tänker om hennes chanser.
Ja, så alltså hon är 15, hon har precis börjat, du vet, så hon ska inte ha så mycket press på oss. Hon ska bara gå in och ha kul liksom, och bara göra sitt bästa liksom. Sen får det gå som det går, men jag tror ändå hon kommer göra bra ifrån sig. Ja. Tack så mycket, lycka till framöver. Tack, tack. Kategorin där de nominerade är Emil Mian de la Oliva, långdistans, som slog juniorrekordet i finkampen och på senior-VM i halvmaraton blev Europas snabbaste junior någonsin. Och den som har stått för årets genombrott i landslaget bor på den här gatan. Vinnaren vet inte om att vi är här, men vi tänkte gå och knacka på och bjuda på en liten överraskning. Häng med! Tjena Emil. Tjena. Tja. Tjena. Vet du varför vi är här? Nej. Du ska få ta emot pris. Ja, okej. Årets genombrott i landslaget 2020. Oj, ja. Tack. Vi är ute och delar ut lite priser för Friidrottsgalan, ja. 2020. Okej. Och här har du blommor också. Tack. Blev du överraskad? Ja, lite faktiskt. Ja, det var inte med på. Jag tänkte träna nyss med något. Tror att du var hemma? Ja, exakt. Men det där priset, det känns väl som att det är välförtjänt? Ja, det känns det faktiskt. Jag har tränat hårt på. Jag har gjort mycket bra grejer i år faktiskt. Så jag är stolt över mina prestationer. Ja. Många som är förvånade över vilket genombrott du har svarat för. Är du själv förvånad? Ja, jag är förvånad. Alltså, jag är egentligen inte så förvånad över det jag förväntade mig liksom, av säsongen. Så det är kul. Men jag har ändå skrivit historia liksom, första junior under 14 minuter. Jag tog 13-29, sprang Diamond League med Mofar och alla det där. Så det har varit kul såklart. Stort grattis Emil som har stått för ett fantastiskt genombrott det här året, Ludvig. Hur exceptionellt är det han har gjort? Ja, det är otroligt exceptionellt om man kan uttrycka sig så. Jag tror under den tiden jag har bakat friidrotten så har jag inte varit med om något liknande när det gäller en löpare som slår igenom. Och det är ju bara att kolla på de tider han har gjort och nere och nosar på Europarekord för juniorer. Och sen så är det så personligheten Emil som visar så mycket glädje och känslor under loppen och verkar verkligen njuta av att stå i strålkastarljuset. Han verkar vara en skön kille att göra med. Han gillar att fira och spexa. Ja, han är liksom, han är... lever sin dröm just nu och älskar att vara med. Så jag hoppas att han bara liksom får en lugn ingång så att inte han tävlar för mycket. Så det är väl det vi försöker säga ibland. Ja, de här bilderna från Diamond League när han springer upp med Mo Farah, för mig är det en av höjderna på hela säsongen nästan. Det var fantastiskt att se. När han sprang bakom och skrattade lite. Exakt. Så det var väldigt roligt. Ja. Mm.